Okej, hallå och välkomna allihopa till en lunchklubb här idag den 4 september. Och tjena Öystein förresten. Ja, tjena Håkan. Ja. Jag har hunnit läsa lite, men alltså nu kommer regeringens utspel här haglande före valet med olika typer utav vansinnigheter måste jag säga. Vi såg ju igår presskonferens och debatt med Peter Hultqvist och i presskonferensen deltog ju även Ygeman. Och står och babblar om att Sverigedemokraterna är någon form av internationellt säkerhetshot. Alltså, han förlorade ju debatten sen med Jimmie Åkesson så det bara dundrade om det. Men det är inte ens som PM Nilsson på Dagens Industri skrev, det är inte ens värdigt en försvarsminister som är en av de tyngsta posterna att hålla på som en jävla lögnaktig barnunge. Är min kommentar på det. Men sen har vi det här nya då med hundratals miljarder nu som ska gå. Du kan ju berätta för tittarna lite mer innehållet i det Ja, här. alltså, jag har inte läst så mycket, men jag läser ju knappt mainstream media. Men jag har läst lite grann i alternativmedia i alla fall om den här historien. Jag tittar inte på tv heller egentligen. Nej. Men det handlar om att det är att energibolag ska få någon sorts garanti utav staten. Och det här är ett förslag från Socialdemokraterna som man kommer dra i riksdagen, om jag har förstått det rätt. Man har haft möte då i lördags, då, alltså igår, men på måndag inför riksdagen. Då ska det bli väldigt spännande då att se hur andra riksdagspartier kommer att rösta här. För det blir kanske en vågmästarroll återigen för Kabab. Ja. Ja, det är möjligt. Det beror ju på hur de här Ja, svajpartierna. visst, så är det ju va. Men Ja. alltså för i min värld, jag är inte matematiker, jag är inte nationalekonom på något vis. Va? Men i min enkla, kanske för enkla matematiska logik, va, så handlar det om att de vill ge garantier, alltså de vill ha mandat från riksdagen att ge garantier till elbolagen. Min fru berättade, att det var ett elbolag som berättade igår i någon nyhetssändning att vi kommer gå i konkurs. Då tänkte jag, alltså, varför ska de gå i konkurs för? Förmodligen för att de har kunder, tror jag tror, att som har bundna elpriser. Och har man ett bundet elpris för Ja. och 1 krona kilowattimmen eller 50 öre, va? Sen åker de upp till 6 spänn. Det är klart, det tar inte många timmar innan det här elbolaget går konkurs då. Nej. Och det vill man då lämna garantier för. Jag tror att det är de garantierna, för Ja, det det här ska handlar vi om. göra genom att Riksbanken tillskjuter nya pengar, va? Ja, trycker sedelpressarna i källaren, va, på något Ja. sätt. Ja. Nu har ju Riksbanken som var med på det här mötet också, pressträffen då med Ja. Ingves och även Finansinspektionens då. Thedéen sagt att det här är inte en finansiell kris för Sverige, utan det är en politisk kris. Alltså med andra ord, om man ska tala klarspråk, så handlar det om politiska tillkortakommanden vad gäller då planering av vår energiförsörjning och dess finansiering. Och jag menar, det är ju det handlar om. Och istället för att ge bidrag då till svensken, att ni får bidrag här för den ökade kostnaden, va? Så vill man då rädda, det är ungefär som bankkrisen en gång i tiden, kommer Ja, ihåg den? precis, precis. Ja, där man sköt Det till massa liknar det väldigt. skattepengar, man sålde till och med av pensionspengarna för att rädda Götabanken och vad det nu var för någonting. Men Jajamän. nu är det elbolagen då, och då skyller man ju på Putin. Man vill ju inte göra gällande att det här är tillkortakommande. Men du och jag, vi har pratat om det här tidigare, vi har haft gäster då också med. Och det här med energipolitiken var att man gör sig av med planerbar energi och ersätter med synnerligen nyckfull vindkraft bland annat, som bara egentligen är marginellt. Det här ser vi effekten av nu, och det kom kanske olägligt för Socialdemokraterna eftersom det bara är typ 8 dagar kvar till valet. Så jag förstår att de är desperata. Hade jag varit borgarna, så hade jag, eller opposition, då hade jag ju sagt nej till det här förslaget. De får stå sitt kast, för det är de som har suttit i 8 år vid regeringsmakten och haft ansvar för att planera energipolitiken. Och det innebär att göra konsekvensanalys och riskanalys för att täcka in sådana här händelser. Att Ryssland stänger av den här gasledningen till Tyskland nu, Gazprom, eller vad fan den uttalas, Gazprom heter det väl. För att de har hittat en läcka, påstås det. Det kan ju vara så, eller också i bluff. Men det spelar ingen roll. Det hade kunnat hända även om de inte hade gått in i Ukraina.
Så det måste man ha med i sin riskanalys. Vad händer då om Tyskland och Europa inte får sin gas? Då kommer elpriserna att skena, och då blir det också för oss med den här öppna marknaden att det sker så i Sverige. Mm. Det är ganska komplext, och jag låter kanske som jag blir energiexpert, det är inte, va? Men jag har bara sunt förnuft. Va? Då får man tycka att jag snackar skit. Ja. Men det mest oroande för mig, det är ju att man fortsätter precis på samma sätt att lösa ekonomiska och finansiella problem. För att om Riksbanken hävdar att det här inte är ett finansiellt problem, vad är det då? Jo, då är det som han sa, ett politiskt problem. Det är politiska felbeslut och inga bedömningar har gjorts. Och det som skrämmer mig mest är att man skuldsätter framtida generationer upp över öronen. Ja. För de här pengarna, även om de är tryckta, va, och tagna ur tomma luften, så ska de återbetalas med räntor. Mm. Och jag menar, det pratas om hundratals miljarder, va? Ja, det här har man ju försökt med tidigare, nu man alltså gå in och stötta medlemsländerna med 180 miljarder, va? Ja, det är ju inte första gången man strör ut pengar, nej, va, till IMF, nej, och till andra europeiska eller internationella banker, och det är stöd till Ukraina, och det är till, de har ju bara spytt ut pengar från sedelpressarna. Allt det här, det hamnar i svenska statsskulden, kan man säga. Ja. Det är jag ganska övertygad om, och det innebär att kommande generationer får betala det här, va, med ränta då. Då. Så att det är det man har löst, alltså det här... Man skjuter ju ett problem framför sig och förvärrar problemet genom att göra det, va. Det är precis som om jag skiter i en räkning, va. Ja, och sen sitter jag med kronofogden och så har räkningen tiodubblats med alla avgifter, precis, och räntepåslag och alltihopa. Ja, precis, ja. Det går faktiskt att jämföra detta, men på en mycket högre nivå. Ja, va? Och då kan ju svenska folket välja nu att det här, ja, men det här blir inte så farligt. Nej, frågan är om det är farligt för väldigt många om elräkningen går upp med 5 och 6 gånger i alla fall, va. Mm. Oavsett om man bor i villa eller fjärrvärme eller något annat, va? För det här spiller över på, inte bara direkt del, utan det är även på annat. Men det blir en kedjereaktion, va, när energibalansen är rådigt. Ja, och bröd, alltså Pågen ska ju kanske lägga ner sin brödfabrik för att de inte har råd med, då skulle de behöva betala eller ta 100 kronor, vad vet jag, för en limpa, va? Det funkar ju inte, va? Då lägger man ner, för det blir inte sålt, va. En annan sak som skrämmer mig är att man inte har lärt sig av historien, va? För att om vi tittar på hyperinflationen, nu var det ganska exceptionellt läge i mellankrigstiden och under Weimarrepubliken i Tyskland. Mm. Då gjorde man ju så att man subventionerade grejer med nytryckta D-mark. Och det slutade ju i att en limpa kostade 1000 miljarder D-mark, va? Eller något sånt. Och de kunde inte trycka sedlarna på båda sidor. Baksidan på 1000 D-marksedlarna var blank, va? Och då var det folk som använde dem som skrivpapper. För skrivpappret var dyrare än D-marksedeln, va? De tapetserade med D-mark hemma, för det var billigare än tapeter. Förstår du? Och det är den situationen som vi riskerar, va? Det är helt sinnessjukt då. Och jag menar, då frågar svenska folket, är ni beredda att gå till vallokalen sen den 11 september och säga att jag tror att en röst på Socialdemokraterna, Centern eller Miljöpartiet eller Vänstern, ja, framförallt de tre första, det är en framgångsfaktor, så att jag röstar igen på dem, för att det är tillfällighet av det här. Alltså det... Ja. Ja, men det är för mig, jag fattar inte hur det finns, alltså jag ser ju på Twitter och andra såna här, alltså den här vänsterfalangerna som skriver och så vidare, de sysslar med två saker, de sysslar med verklighetsflykt och så sysslar de med att smutskasta allt och andra som inte tycker som dem, och i spetsen går flera nuvarande ministrar på det här beteendet, till exempel Hallengren, Hultqvist, Strandhäll, Hultqvist och Ygeman och Morgan Johansson. Han är de hade ju kunnat kvala in i det här typ lorrygänget, alla de här ministrarna, och vara bara helt naturliga och fått liksom en riktigt fin fredagsunderhållning.
för svenska folket som ändå sitter klistrade vid TV-apparaten och tittar på Let's Dance. Varför inte hoppa av det? De skulle kunna göra succé i satirprogram på sig själva. Ja. Så att det är jag ganska övertygad om. Så jävla inkompetenta är de, anser jag. Ja, det anser jag med. Och det här med valet, liksom, opinionen, det ser väl ut att vara ganska lika. Om man tittar på de här köpta opinionsundersökningarna så ser det väl ut ungefär som 2018. Va? Där är jättejämnt. Nu finns det ju inga block längre. Det kan man ju faktiskt säga att vi slipper. För det är ju, blockpolitiken har ju liksom gjort att det finns liksom ingen möjlighet för någon att regera, va, med någonting. Utan det blir en mishmash av kompromisslösningar, va. Så som decemberöverenskommelsen och januariavtalet, va. Man kan ju säga blockpolitiken som egentligen byggde på ideal, ja, alltså idealism, har ersatts av maktpolitik. Nämligen då, som nu då, skitsamma vad det är för parti, bara vi får vara med på makten och dela på makten. Ja. Alltså att makten är det primära, att vi i vårt parti får komma till makten. Sen, det är därför man pratar nu idag, som var omöjligt för x antal val sedan, med sossarna och moderaterna exempelvis. Va? Mm. Men om det krävs för att sitta kvar, för att sitta vid makten, ja visst, varför inte? Och då alltså, de ersätts liksom det här och det blir väldigt tydligt, och det tackar jag för i alla fall som vanlig skattebetalare och, ja, och svensk medborgare. Jag att, tycker det är ganska lätt att genomskåda. Det är ganska lätt att genomskåda det här, ja, lögnerna faktiskt. Och alltså, ja, det är ju utan tvekan så här att de som idag sitter vid makten, de har försatt oss i den här svåra situationen. Och så kommer man med lösningar, va? Det är problem, reaction, solution. Då kommer man med lösningar strax innan valet, som dels kommer att vara väldigt svåra att genomföra. Vi får ju se vad som händer imorgon eftermiddag i riksdagen när de klockan 15 ska rösta om det här förslaget med hundratals miljarder till elbolagen. Förhoppningsvis så finns det mer sunda människor där inne av de 349 än de här idioterna. Men det är ju tveksamt om det är så, va. Jag anser att riksdagen idag, det är ett hönshus, va. Det är, ja, det är... de socialdemokratiska räven ska vakta, va. Och budskapet då från sossarna nu på måndag, inte bara till riksdagen utan till svenska folket. Och det här. Observera att det är inte du som skattebetalare idag som får stå för notan. Det här kommer inte kosta dig en kopek. Men det de inte kommer att säga, det är det att det blir istället dina barn och barnbarn som får stå för den här notan. Det är det som är det här så kallade krisstödet till MENA-länder eller medelhavsländerna. Det var ju skrivet ut nytryckta pengar som ska återbetalas. Det var bara 50 år, va? Då lever inte du och jag, då blev vi inte bry oss, va? Men vi bryr oss om våra barn och barnbarn. Verkligen, va? Och de unga människorna som ska ta över det här. Va? Det är ju fruktansvärt att lasta på dem de här enorma skulderna. De springer i ekorrhjulet och fattar inte det här riktigt, va? Även om de läser ekonomi på gymnasienivå eller handels, de fattar inte det här. De springer vidare i ekorrhjulet, de har inte tid att sätta sig in i det här. Det är ett stort jävla globalt, och inte minst i Sverige, nationellt bedrägeri. Ja, det finns ju inte på ekonomiprogrammen på högskolorna ens en avdelning som heter Fractional Reserve Banking. Nej, alltså låtsaspengar och krediter och annat. Det finns ingen undervisning om det. Och tidningarna skriver aldrig någonting om detta heller. Möjligtvis någon enstaka gång på typ finanstidningar och Dagens Industri kanske i viss mån. Men alltså, det är ofta ett sånt språk som inte ens jag begriper, va? Trots att jag har läst ekonomi på högskolenivå. För att man måste förklara saker och ting som äpplen och päron, va? Då blir det lättare att ta till sig, tycker jag. Ja, det är självklart det är så. För vanliga människor är det ju så. Ja, jag anser mig vara en vanlig människa också. Jag vill ha saker och ting förklarade för mig. Inte påstådda grejer som är svårt. Nej, en logisk förklaring bara. Ja, precis. Ja, nej, men det här blir ju väldigt, väldigt spännande. Risken är att det här klubbas igenom då imorgon.
Utan att Ja, fråga. de kan ju, de är Tänk om samma. vi hade knapptryckare där inne. Då hade knapptryckaren sagt, ett ögonblick här, vi ska fråga folket. Mm, Så exakt. skickar vi ut frågan och så är det flera miljoner som tycker och tänker. Ja, säger vi så här, men det är klart att vi ska låna upp till våra Ja, då får vi... skuldsätta våra barn. Ja, ja, då blir det så. Då blir det så. Ja, det är knapptryckarnas melodi. Ja, vi hade ju ett rally igår, det var jättetrevligt. Ja, jag såg det. Jag såg live också på skitkul, alltså. Verkligen träffsäkert bra. Ja, vi var inte så där jättemånga, men vi var väl en 80-100. Ja, men det är ändå bra. Hur många var de andra partierna? De fanns ju inte överhuvudtaget. Nej, de finns inte. De stod och lappade ihop sina valaffischer som hade blåst omkull på Odenplan. Ja. Ja, nej, så att... Det är heder åt knapptryckarna. Alltså, hade det något fel på kameran, för att först hade jag filmat då lite på Odenplan just när de stod och lappade affischerna bara för att åskådliggöra det. Och så sen hade jag två filer från själva manifestationen. Och hur jag än gjorde så gick det bara att få in en fil i taget och gick inte att klippa ihop. Jag kan vara klippprogrammet som har havererat, jag vet inte. Jag ska kolla. Nej, men visst. Ja, för filerna blev skitkonstiga också. De blev helt plötsligt ett annat format, va? Och, men ja, det är något jag får lösa. Det blev i alla fall lite bilder från mig där just när vi röstade på riksdagstrappan. Ja, det var kul. Det var skitkul att se. Ja, det var roligt. Och vakterna var skitsnälla. Men vi fick ju ställa upp. De håller med oss, du vet. Ja, de tog foldrar, alla vakterna, det är klart. De är arbetare. Ja, vi tilltalar ju alla vanliga människor, va, i våra budskap, så det var ju bara trevligt. Och restaurangen vi gick till sen, där var en trevlig italienare, så han var så glad så att vi kom in där. Jag förstår det. Ja. Vi fick dela upp oss på två restauranger, för annars hade vi inte rymt. Ja, nej, han förstår. Ja, kul. Ja, ja, det var jättebra. Ja, men bra, vi följer det här med spänning, men alltså, jag blir bedrövad varenda gång de kommer med såna här vansinniga jävla förslag. Alltså, det är inte klokt. Ja, Det går inte först att ställa till ett problem och sen tro att skattebetalarna ska subventionera för att rätta till det. Det funkar inte. Det blir bara ännu värre katastrof. Dessutom kommande generationer, inte ens, alltså, välkommen till världen. Här får du en skuld på 150 miljoner som du kommer att få bidra till att finansiera sen. Alltså, ja, visst. Det är sjukt. Det är totalt sinnessjukt. Ja. Ja, men vi säger tack för den här dagen. Det blir en lagom lång lunchklubb, tror jag. Och hälsningar till alla där som tittar. Kul att ni uppmärksammar oss. Det är alltid trevligt. Och tusen tack, Öystein. Ja, tack själv. All right. Allihopa. Hej då, hej då.